Hej, tycker du att det är läskigt att stå framför kameran? Och tycker du också att det är läskigt att titta på dig själv när du har spelat in en video? Eller att låta andra se videon som du är med i? Nu har du chansen att vara med i videoutmaningen och den är till för dig som vill stärka ditt självförtroende framför kameran. Känna dig mycket tryggare framför kameran. Så under 5 dagar så får du 5 olika uppgifter att göra framför kameran. Och det här sker i en sluten grupp inne på Facebook, så det är bara de som är med i gruppen som också kommer få se videofilmerna. Passa på och häng med. Det startar den 22 maj, alltså den 22 maj, och du går in på www.videoutmaningen.se och där så kan du anmäla dig och läsa lite mera om just videoutmaningen. Så passa på nu och bli riktigt ordentligt duktig på att stå framför kameran så du kan använda dig av det i din egna marknadsföring. För video är någonting som kommer. Och du kommer få så otroligt stor genomslagskraft om du börjar använda video. Så jag hoppas vi får ses i videoutmaningen. Ha det så bra tills dess. Hej!